Ja, det är kul att gå till RFSU. Här finns massor av sånt som kan få dig i topp och ge tillbaks lite hopp. RFSU, ja, det är kul att gå till RFSU. Så ta med dig din brud. Ja. Okej, okay, ja. Vi bryter där. Ja, vi snackade om det förra veckan. Behöver vi inte köra för långa jinglar? Så. Nej, just det. Nej, publiken både här och hemma behöver ju få det här avklarat så fort som möjligt. Vad kul att ni applåderar. Vi brukar få lägga på det i efterhand i vanliga fall. Så att det är väldigt, vi är inte vana vid det, men väldigt kul när det händer. Välkomna till Leicester med gäster direkt från Porterpelle mitt i de centrala utkanterna av Göteborg. Var det någon som såg oss förra veckan? Ja. Borre, vad gör ni här då? Kan vi, ja. Men det är jätteroligt att ni är här ikväll igen. Det var ju så, premiären då avklarad förra veckan. Och ja, allting som kunde gå snett gick väl snett kan ja, man säga. Ja, det gjorde det ju alltså. Ja. Absolut. Ja. Och det är ju ingen större skillnad mot ikväll då kan man säga redan på förhand så här. Men vi ska också säga det att mycket har vi förändrat från förra veckan till den här veckan. Glenn Hysén har fått sparken. Vi börjar där. Christer Sjögren lika så. Det funkar inte. Soldoktorn fick gå också. Han var ju inte med förra veckan, men han rök med av bara farten. Ikväll så har vi två fina gäster. Lite senare så kommer ju klubbdrottningen Helene Alfredsson och den istidens forna konung, Mr. Magic Kenta Nilsson, kommer in här också. Räkna med fullständig kalabalik. Tack så mycket Pippi för att du drar igång applåderna här nere. Det sköter ju inte sig självt om man säger så. Det är ju så i det här programmet. Räknar med fullständig kalabalik här ikväll. Men vi börjar med att ge en varm applåd till vårt husband Crazy Lager. Du ska vara president. Du ska vara miljonär. Du ska vara president. Du ska vara miljonär under jorden. Ja, bra. Ja, vad säger du om den? Ja, det var jag inte var den. Riktigt beredd på, nej, va? Det var inte den vi kom överens om. Nej. Jag har ju improviserar ju fritt här nu, vet du. Ja, jag är ju inte mycket för improvisation, vet du. Så att, men jättekul. Ja. Då var vi igång igen här andra veckan. Ja, har du, just det. Har du hämtat det från förra veckan? Ja, men jag tycker jag faktiskt. Jag känner mig rätt redo nu. Och nu har jag hittat hoppet och modet tillbaka igen. Ja, vad roligt. Känns gött alltså. Ja, okay. Hur känns det själv? Ja, det får stå för dig. Jag har inte hämtat, men jag tror inte jag gör det någonsin faktiskt. Nej. Men du är då vårt husband. Ja, stämmer ja, bra. Ja, vi kan säga att det var väl dig vi hade råd med då. Det är ju en enmansorkester helt enkelt. Just det, det ja. Fick bli det. Ja. Är det vanligt att man är ensam i en enmansorkester som du är? Ja, men det är det nog ändå. Det är ganska vanligt. Ja, jag skulle säga att det är ovanligt att det är fler. Ja, så pass. Ja. Så du är inte unik på något sätt? Nej, det tror jag faktiskt inte. Nej, kul. Jag tänkte, det är ofta så att man drar lite trummisskämt sådär i ett band. Händer det att du drar trummisskämt bakom ryggen på dig själv? Ja, det gör jag ju förstås, va? Det trummisar är ju speciella. Ja. Så, hur reagerar du på det? Nej, men då kan jag ju ta lite illa vid mig sådär, va? Du gör det? Ja, det kan jag göra ibland så. Men det får man ju ta liksom. Ja. Om det är trummis så får man ju tåla det. Ja, visst. Man får ju bara repa, komma överens och gå vidare på den viset. Ja, det tycker jag. Välkommen Crazy hit ikväll. Tack så hemskt mycket. Vi ska ju säga det också att du faktiskt till vardag spelar i dansbandet Behemoth. Ja, nära. Ja. Säg det du. Barbados förstås. Barbados, ja. Har vi en bild på Barbados? Vem är du där? Ska vi kika på den bilden? Jag vet inte om det var jag i mitt. Det är väl jag i mitten där, va? Det är du som sitter ner där, ja, det ser jag. Ja, just det. Ja, när var detta? Nej, men detta var ju på 1800-talet, tror jag. Ja, det måste det ha varit. Det var länge sedan i alla fall. Ja, du kommer vara med här under kvällen och spela lite trudelutter och så när det, jag tänkte det. Händer grejer. Ja. Ska vi kunna få höra en liten trudelutt så vi vet hur den låter? Ja, när det väl de kan ju låta lite olika. Sådär. Ofta så är det ju liksom en liten bit om en låt, kan man säga då. Det är så det fungerar. Det är så det brukar bli. Mm. Men jag kan ju köra en liten trudelutt. Jättegärna. Och så kan vi se om du känner igen den. Ja. Signaturmelodin till Rederiet, det hörde jag. Den tog jag. Nära. Den tog jag. Ja, det är bra. Ja, den var lätt. Hade du något
Nej, jag fällde det. Nej. Vi sänder alltså direkt då från Porterpelle nere i Göteborgs hamninlopp. Och det kanske inte alla som har koll riktigt på var Porterpelle ligger eller hur det ser ut. Och då har vi en bild på det här, kan vi kika. Där har vi Porterpelle, alltså det gömmer sig lite grann in emellan byggnaderna där nere. Det är inte så lätt att hitta, men man får leta sig fram. Det är en riktig pärla. Vi har även vår sidospark här ikväll, och ikväll är det faktiskt så att han dessutom är här. Det var han ute förra veckan, men vi har han här någonstans, Pipistrello. Du kan komma in i bild om du vill. Ja, han drar igång applåden själv. Ja, vad roligt. Välkommen. Tack. Ja, du kunde ju inte vara med här förra veckan, eller du ville inte vara med här förra veckan. Jag hade lite annat för mig. Jag var uppe faktiskt på Karstens fästning och hade på mig kvinnokläder. Så att, precis. Därför inte tid med detta. Nej, du spelar ju Lasse-Maja. Titta, ni ser ju vilken vacker kuliss. Man ser här och Göta älv rinner ut vackert och bockkranarna står liksom giraffer och vikis här ner i mynningen. Ja, det är riktigt. Det är riktigt, Pippi. Jag gick runt här bland publiken innan programmet så att fokusera helst på vyn, för det, ja, är liksom, det andra är ju ingenting att hänga i granen. Du var alltså spelade Lasse-Maja då på Karlstens fästning här uppe i helgen, och det, ja, var då, var det 83:e året rad som du gör den rollen. Ja, precis. Det är ju fantastiskt. Det är ju ganska intressant också, Lars Molin som han hette, den här fången. Han satt ju där i 26 år, men jag har spelat där i 28 år. Ja. Fast jag har haft det lite lättare än vad han har haft det. Ja, just det. Men den där historien kan du ju dra i din föreställning. Ja. Ja. Vi ska ju berätta det också här, att du inte, detta var ju inte det enda du gjorde i helgen, utan du var ju även då utbytesstudent i OS i klavertramsskytte. Vi har en bild på det här också. Ja. Ja. Ser mer ut som höjdhopp där kanske, en klavertramsskytte. Men det var roligt detta. Du kan berätta lite om hur du hade det. Hur vi laddade för det? Ja. Ursäkta? Hur vi laddade med det, eller? Ja, hur du hade det? Ja, men hur där på den här tävlingen. Ja, eller... Fantastiskt trevligt, det var jättebra. De hade ju ändå sån här upplåsbar bar med sig där, de här killarna och tjejerna som var omkring det. Så det var riktigt trevligt. Det var därför det blev en sån djupdykning i madrassen. Ja. Hur gör ni på den här Lasse-Maja-föreställningen? Har ni manus där? Nej. Nej, just det. För det verkar inte vara din grej. Vi skiter i det. Vi tittar lite grann istället på hålltiderna. Du kan lugna ner lite grann där, så återkommer vi till dig sen, Pippi. Hålltiderna för ikväll ser ut så här. 19.35, strul med Mr. Magics gage. Det är alltså så att Kenta Nilsson kommer in lite senare, men vi har haft diskussioner här om hans ersättning alltså för ikväll. Och det är så att Kent är ett gammalt NHL-proffs och är van vid att diskutera löner och sån skit. Så vi får se hur det blir med hans medverkan. Helen kommer däremot in 19.40, men lite irriterad då över att Kent är underbetald. Och 19.45 då resten av kvällen. Så ser det ut. Vad tror du om det, Pippi? Ja, men jag tycker det ser jättebra ut. Det är ett bra körschema. Du har byggt upp det väldigt och producerat det riktigt fint alltså. Mm, det säger du. Och Crazy? Ja, jag är taggad. Ja. Ja. Ni två, ni har inte träffats? Nej. Bara lite snabbt så här innan nu. Mm. Jo, trevligt. Men det är så man säger. Hon har ju mat till oss också, personalen. Det har man inte fått tidigare, Marcus. Eller Lester heter du kanske. Nej, inte mina produktioner, nej. Det är riktigt. Nej. Det finns ju ingen liksom extra. Han har aldrig bytt på mat, Johnny, utan vi har liksom fått med oss egen mat. Så det här var ju fantastiskt. Ja. Tack så mycket. Det smakar bra. Väldigt gott. Ja, det är Porterpelle, vet du. Ja. Så när man är törstig och vill haft en öl, det är ingenting som är aktuellt, utan det får man köpa själv. Du kan väl beställa det bara. Ja, så Kenta köper det, att du får betala för det själv. Ja. Tack Pippi. Vi kan stryka några av dina inslag som kommer här framöver också. Mm. Innan vi kör igång ska jag bara nämna det också att vi har ju säkert några icke-svenskspråkiga med oss här ikväll, och då vill jag på engelska bara förklara att for you who don't speak Swedish and don't understand a word of what we're saying here tonight, it's for the best. Har vi några här inne som inte förstår vad jag säger? Nej. Vi ska alldeles strax välkomna in kvällens gäster, Helena Alfredsson och Kenta Nilsson. Vi ska bara först över direkt till Gråbo Live och det som sker i detta nu just där. Vi genomför en undersökning här om skilsmässostatistik i Lerums kommun. Mm. Vill du vara med på den? Aha. Ja, vill du gärna. Gärna. Hur många gånger har du varit skild? En. Oj, du fick tänka efter det. Ja. En gång. Och idag då, skulle du kunna tänka dig och skilja dig igen om du träffar den rätte? Absolut. Mm. Det är det bästa jag har gjort faktiskt. Hur drömmer du om att skilja dig? Stort, pampigt rättshaveri eller litet, borgerligt pappersarbete? Jag gillar stort och pampigt, så det hade jag nog valt faktiskt. Det skulle jag önska. Stort och pampigt, och du skiljer dig gärna igen om du träffar mig. Ja, absolut. Mm.
Ja, välkomna tillbaka till SMS-ter, sen är det alltså live här från Portepelle i Göteborg. Och vi ska säga att om ni hjälper oss att dela streamen där hemma framför internet så kan ni vinna Lästerpaketet i mot slutet av programmet här. Det är alltså en härlig kväll för två på Portepelle nästa tisdag här. Och två Lästermuggar också, vad man nu ska ha dem till. Men det kan man hitta på själv kanske, vad man ska använda dem till och kan förvara sin DDT man har hemma till exempel i dem. Hur förvarar du din DDT hemma? Ja, den står i kylen naturligtvis. Ja, just det. Så du har ingen användning för de här muggarna då? Nej, just det. Hur man sen delar streamen där, det har jag ingen aning om, men det kan ni kanske bara ringa till närmsta äldreboende hemma så hjälper de säkert er vidare med det. Vi ska säga det också att ni lika gärna som att sitta hemma och sova framför tvn kan sitta här nere på Portepelle och nicka till på tisdagskvällarna. Då gör ni så att ni går in på tixter.com och beställer biljetter till de här dumheterna. Och när ni då söker på Lester med gäster på tixter.com så dyker Nick Borgens reunion-turné upp. Och då klickar ni in er på den och bokar biljetter där så får ni ha det så kul helt enkelt. Vi ska säga det också att detta ju är andra sändningen efter premiärsändningen som vi hade förra veckan. Och det var ju en kaotisk kväll. Ja, det kan man ju säga. Ja, och vi räknar inte med att den här kvällen ska bli något bättre. Nej, vi räknar alltid med katastrof. Det gör vi. Man kan säga att detta är ju den andra svåra plattan lite grann. Den är ju minst lika svår som premiärkvällen där. Nej, precis. Just det. Jag håller bara med. Just det. Där följde du manus. Ja, gemensam, vet du. Ja, bra. Hur tror du det kommer gå för oss ikväll? Men jag tror ändå det kommer gå ganska bra faktiskt. Ja, det känns gött nu. Ja, Crazy, du kommer ihåg det att jag presenterade mig själv lite grann förra veckan här och jag nämnde också då att jag bodde i Gråbo. Ja. Ja, just det. Och det är ju faktiskt många som har hört av sig här i veckan och mest med kondolenser så i och för sig. Men även att fråga så här, kan du inte berätta mer om Gråbo? Ja, det kan vi göra. Det är ju bara roligt. Känner du till Gråbo? Ja, men jag har lite koll faktiskt. Jag vet vart det ligger. Och så hade jag ju en morfar som bodde i Gråbo. Ja. Så jag har varit där. Ja, just. Ja, jag tänkte det att det är ju säkert folk som sitter hemma och blir intresserade av Gråbo. Kanske till och med flytta till Gråbo. Och då gjorde jag så, jag gick in då på Hemnet och kollade lite grann vad det är för fastigheter som ligger ute där. Jag tänkte, vi kan kolla på någon här. Här har vi då Aggetorpsvägen 5. 4,9 där bara, Crazy. Ja, ah, det är överkomligt. Ja, det är som hittat. Det är som hittat. Ja, just det. Hade vi en villa till. Här är jag, Konvaljevägen. Ja. Beskrivningen. Här finns en synnerligt trevlig bostad belägen på Lugn Återvändsgata. Ja, just det. Bostaden erbjuder 5 rum och kök. Ja, det är ju som hittat. Ja, något för dig kanske? Ja, varför inte? Alltså, jag ska fundera på det. Ja, gör det. Vi har fått in en fråga direkt här från en tittare faktiskt. Ni kan ju bara skriva i kommentarsfältet under streamen här på internet. Och den lyder så här, det är från Lasseman som undrar då när Fråga doktorn börjar. Jag kan inte svara på det på rak arm så, men det är ju, ska jag vara helt ärlig så kan han ju nästan lika gärna titta på det här programmet. Ja, faktiskt. Ja, det är så. Då har det blivit hög tid att presentera kvällens gäster. Jag säger välkommen in till klubbdrottningen och järnladyn Helene Alfredsson och magiken och den forna istida konungen Kent Mr. Magic Nilsson. All you need is love. Ja, vad roligt. Välkomna. Ni förstår ju säkert också det i vanliga fall så hade jag ju tagit i hand, men pandemin är inte över förrän imorgon. Så att... Jag uppskattar det. Ja. Jag uppskattar det. Kent? Ja. Eller är det Mr. Magic? Kent. Är det okej om jag säger Mr. Magic? Kan det göra. Ja, okay. Det tycker han är väldigt trevligt. Det var 40 år sedan. 40 år sedan, ja. Men för mig är det som igår. Ja. Helene, du har ju gästat oss flera gånger tidigare. Ja. Är det här ett sätt att straffa Kent på något vis och bjuda med honom till det här programmet utan att berätta vad det är för någonting? Nej, men det sista man är ju uppe i hoppet och tänkte lite humor, bra humor, Göteborgshumor på alla demor.
Om man fattar överhuvudtaget, det är, man måste ju börja någonstans. Ja, precis. Nu är ju inte det här ett humorprogram, Helene. Men jag har missuppfattat det också. Ja, många gör. Kanske jag som ska... Jag har förstått det. Ja. Ja, det är ju ren och skär samhällsinformation detta, vet du. Ja. Vi ska säga det att ni är ju ett par då och lever tillsammans. Och förra veckan så hade vi Glenn Hysén och hans fru Camilla här. Så det är ju lite grann av ett parterapiprogram. Vad härligt. Vad trevligt. Hur känns det? Får jag öppna mig då? Ja, det kommer du få göra ikväll. Släpp in dig. Och kan nämna det också att nästa vecka så har vi Janne Josefsson och Christian Olsson här. Är de ett par också? Ja, det är, kanske. Kan ju fråga dem. Jag undrar det. Ni träffades på ett bröllop 1999. Och Kenta, du föll direkt för Helene. Du kan bara svara ja där, så kan vi gå vidare. Du får prata lite tydligare ner från Stockholm. Jag sa ju till dig det från början. Ja, du har förvarnat mig. Jag var lite intresserad, måste jag säga. Du var intresserad. Ja. Och Helene, du tyckte att Kent var en tunt. Ja, han kommer dit med snipsen på sned. Tänker, vad är det här? Det var det som... Och sen fattade jag inte att det var han. Jag trodde att han var Anders Hedberg. Så att det var ju inte så bra i början. Nu. Nej. Och sen när du förstod att Kent var Kent, då gick du upp. Då blev du riktigt intresserad. Ja. Var det inte så Kent att du hade ju ett finger med i bordsplaceringen på det där bröllopet? Ja, det hade jag. Ja. Det var min kompis Pröjsan som gifte sig. Då sa att, kan du inte sätta mig och Helene bredvid varandra? Och du gjorde han det? Nej, han sa att Helene är enda hörnet och jag andra hörnet. Ja. Han visste vilken luring jag var. Ja, du är eller han ville rädda mig kanske, fast det gick ju inte så bra ändå. Nej, just det. Men ni träffades på något sätt på det här bröllopet ändå? Eller var det långt senare? Ja. Nej, jag skulle gå upp. Jag skulle inte upp till dig. Du vill tro att det var så, men så är det inte. Jag gick till någon annan som satt vid det bordet och då sa så såg hon mig. Oh, wow, som bara. Det är inte Anders Hedberg, det är Nilsson. Jag undrar om ni kan ju snacka ihop er om det här efter programmet kanske. Ni verkar inte ha samma historia. Men var det inte så, du säger Pröjsan, var det inte Lill-Pröjsan? Jo. Ja, men vem är Pröjsan? Det är hans pappa Gösta. Ja. Så det finns ett original. Ja. Ja, bara kolla. Men ni träffades alltså och gifte er. Och sen skilde er ner och träffades igen. Ja. Och så där håller ni på. Ja. Ja. När karriären var slut så var vi tvungna att hitta på lite skojsigt. Ja, just det. Ja. Det blir lite liksom sådär down. Ja, kan inte bara träffa någon och hålla i den, utan man får ju hitta på lite skojigt. Ja. Jag kan säga det direkt att jag går ju alltid på de tunga frågorna i mina intervjuer. Är det okej med er också? Ja. Nu vidrörde vi det lite grann tidigare här, men Kent, du är från Stockholm. Ja. Är det något du har fått hjälp för? Skoj i Stockholm. Skitskoj i Stockholm. Ja. Kan sänka Kents mick där kanske lite grann. Men är det något du har fått hjälp för att du är från Stockholm? Jag har ju gått lite terapi där faktiskt. Du har gjort det? Ja. Du har liksom lärt dig att leva med det kan man säga? Nej, sen jag kom till Göteborg fick jag komma ner lite och lära mig terapin. Ja, just det. Vet du vad? Vi har en, det är inte alla som har koll på Stockholm, men en bild från Stockholm här, eller på Stockholm, så det ser ut. Känner du igen detta, Kent? Inte det din gamla lägenhet där ute i hörnet? Är det det? Har vi träffat så rätt? Ja, detta är alltså det Sergels torg detta. Ja. Det är Sergels torg. Det har förändrats, du. Jag tror inte. Men det var ju också så att när ni träffades första gången så bodde ni ju i Stockholm. Och då tog det ju slut. Och den här gången bor ni i Göteborg. Och då håller det i. Det går mycket bättre nu. Kent, vad tror du det beror på? Nej. Ska jag fundera på det lite grann? Ja, jag vet faktiskt inte. Kärleken aldrig försvinner, tror jag. Ja, just det. Det hade ingenting med Stockholm. Det är ingen roll i Stockholm och Göteborg. Nej, ja, just det. Kanske att man har lite sköjer här. Nej, det är ju säkert roligt i Stockholm också. Jag har aldrig hört någon säga det, men det är ju säkert. Vi ska bara sticka in lite snabbt det här med en tittarbild som vi faktiskt har fått inskickat här till oss. Det är så att ni kan skicka in era privata bilder till oss i sändning här. Inte helt privata då, kanske lite halvprivata sådär. Eller... Ja, just det. Vi ska snart kommentera den. Skicka ni in vad ni vill och så visar vi upp dem i sändningen så kan vi avgöra sen om de passar sig i bild eller inte. Så gör vi. Ska vi se här. Den här bilden är alltså inskickad från Bjarne Bildeberg. Och det är en bild på Bjarne själv här som vi ser. I hopp här har han har skickat in den här bilden i hopp om att locka intresse bland det motsatta, likadana, liknande och helt motsatta könet. Han skriver här att han gillar skogsmullepromenader och mysiga bortamatchkvällar. Fantastiskt trevlig bild. Tack, PP. Gjorde du bra när du höll upp den så. Gjorde du väldigt fint. Ni som vill komma i kontakt med Bjarne då, det är ju en kontaktannons detta. Ni kan skriva i kommentarsfältet bara där så länkar vi er direkt till psykvården sen.
Och ni som vill skicka in era bilder, ni kan skicka den till den här adressen där, noreply@kulturverkligen.se. Ja, vet ni förresten vad det är för dag idag? Det är ju inte vilken dag som helst. Det är ju faktiskt radhusmaffians dag idag. Ja, firar vi lite extra. Har vi någon radhusmaffia här? Där uppe har vi ett gäng. Ja, ni är ju givetvis välkomna ni också. Det är ju de, det börjar ju narkas här nu städdagar runt om i Sverige, och det är då radhusmaffian kryper fram i sina hålor och gör livet surt för oss vanliga döda. Jag tog med en bild här från min egen radhusmaffia hemma. Där har den, och det är en typisk radhusmaffia det där. Känner vi igen? Ja, ni har radhusmaffia hemma också? Ja. Nu förstår ni, får ni ta fram spott och askkopp både här och det hemma, för det har blivit dags för Gråbokrysset. I en håla, i en håla, Gråbo, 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 Gråbo. Ja, avslutar du den själv? Ja, men sen, hade du tänkt att hoppa där eller? Jag var precis på väg att avbryta dig. Ja, ja. Ja, Gråbokrysset alltså. Alla kan vara med. Ni här, ni där hemma och Helene och Kent. Reglerna är enkla. Ni svarar på en fråga vilken som helst. Skickar in den vart som helst och så ser ni er om i stjärnorna efter vinsten. Det, är ju, det finns någon talong också man kan ladda ner från en hemsida och fylla i. Då, så ordnar ni det bara. Har ni gjort det innan sändning idag, Helene och Kent? Nej. Nej, men nej. Vi kan inte vänta för att göra det sen. Nej, då kan inte ni vara med då. Nej. Ja, och idag kan man vinna en feldimensionerad oröppdocka i asbest. Och vi har fått direkta order här från Facebook om att inte visa den i bild, för att då går de in och bryter sändningen direkt. Det hade i och för sig kanske gynnat oss allihopa här, men vi har ändå valt att inte göra det. Här kommer då första frågan i Gråbokrysset. Var med här. Golfare samlas ofta kring 19:e hålet efter en avslutad golfrunda. Men vad är 19:e hålet för någonting? A. En ättestupa. B. En psykolog. Eller C. Lillhagens mentalsjukhus. Har du koll på det, Helene? Jajamän. Säg inte rätt svar här nu. Nej, det klarar jag inte göra. För det nya svaret är bara vart som helst, skicka någonstans så ordnar det sig. Då, trevligt inslag. Nu kommer ju du lite grann med in här och du vet vad som. Ja, jag kan ordna. Ja, det är ju så att vi har en önskelåt, en programpunkt här. Alltså där tittare kan skriva in och önska en låt från dig, Crazy. Ja. Ja, och du kan ju både en och två olika låtar. Jag kan några stycken, ja, alltså. Så är det ju. Så vi får väl se om jag kan den här då. Mm. Ja, vi har fått in det här brevet och så jag läser upp det. Ja. Så får vi se vad det blir. Spännande. Hej Lester! Jag har råkat ut för något fruktansvärt hemskt. Det är så smärtsamt att jag knappt orkar skriva om det. Men precis innan jag skulle skriva brevet så drack jag ett glas C-vitamin brustablett för att orka. Så då fortsätter han skriva här. Igår när jag och min dingusrotta Bertmark skulle leka med flismaskinen så ramlade Bertmark ner i flismaskinen och försvann. Jag letade febrilt i sörjan på andra sidan, men Bertmark var som bortblåst. Nu misstänker jag att Bertmark på något sätt skadat sig i flismaskinen. Det är ju lätt att tro det. Kanske funderar han också på hur misstänkt det verkar att jag tappade ner honom i flismaskinen precis innan premien för Dingusförsäkringen skulle höjas och förnyas. Skulle ni snälla kunna spela Kom hem med Bermudas? Och om Bertmark skulle höra den, skulle ni kunna hälsa honom att vi kan börja om igen? Med vänliga hälsningar, Olle Åker i Jonsered. Oj, vilken historia alltså. Ja. Det var ju sorgligt. Ja, sorgligt, ja. Men kan det i alla fall vara det. Hoppet är ju inte ute, ska vi säga, för Dingusrottan Bertmark. Det, hoppet lever ju. Ja. Mm. Men jag kör låten då, eller så får vi se om han hör det. Så gör vi. Då blir det Kom hem med Bermudas. Kärlek. Hur många gånger har glädjen varit gift? Då ska ni få ett alternativ här. Hade känslor, visste du om? Drömmar så stora, gick när jag kom. Men om du stannar
stannar kvar och ger mig chansen, så ska jag visa dig, jag ber dig nu, kom hem. Vi börjar om igen, vi glömmer allt. Där ute är det så kallt. Kom hem, försök på nytt igen, jag ger dig allt. Om du vill vara min vän, kan du förlåta, du förstår, du försöker, kanske du går. Men om du stannar kvar och ger mig chansen, så ska jag visa dig, jag ber dig nu, kom hem. Vilken publik vi har ikväll, va, Lester? Ja, vilket... Tack så mycket. Tack. Vilket husband vi har här ikväll. Ja, ja, tack så mycket. Ja. Ja, det var ju fantastiskt. Och nu såg man ju då riktigt Bert Berg där nere i flismaskinen, hur han kanske letar sig fram. Vi hoppas på det i alla fall. Ja, det får vi verkligen hoppas på nu. Ja. Nu blir det frågesport där ute i stugorna. Ska vi se vad det blir för spännande. Frågesport. Och då spelar vi Glenn vet mest. Mm. Har du spelat Glenn vet mest tidigare? Nej. Nej. Det är enkelt. Jag ställer en fråga. Ja. Du svarar rätt. Och så vinner Glenn Hussein. Eftersom det är han som vet mest då. Ja, Glenn vet mest. Ja. Så är det. Ska vi köra? Ja. Kommer första frågan här då. Hur många gånger har Glenn varit gift? Då ska ni få lite alternativ här. A. 8 gånger. B. 25 gånger. C. Inte ens Glenn vet det. Nej, det är C då. Det är C. Ja. Glenn, vad sa du? Ska jag vara ärlig nu? Ja, ja, det här kan du ju. C. C, ja, precis. Det var inte ens du koll på. Nej, så du hade rätt. Ja. Poäng till Glenn där då. Ja. Eftersom han ju vet mest. Ja. Det är inte mycket att göra åt. Ja. Annars är jag ganska bra chaufför faktiskt. Jag är ganska lugn i trafiken. Vet du, Mark, vi hör vad du säger, men nu är det så här att vi har en film. Jonas som hjälper lite grann faktiskt, och gått lite grann bakom ryggen på dig och placerat en kamera i eran bil. Okay. När ni var ute och körde här om sistens. Och du får inte bli arg här nu då, men vi ska titta lite grann på hur det såg ut när ni var ute och körde, du och Jonas här. Men du fick! Sömmarna sig bara! Men du fick! Pojke! Välke! Skjut med dig!
här filmen väcker så många frågetecken. För det första, varför talar vi båda finska? Men för det andra, antagandet att en homosexuell man skulle veta vad en turbo är för någonting. Det finns inte, det. Jag lovar. Du får ta upp det här med Jonas. Jag får göra det. Ja, vi ska även nämna våra sponsorer här ikväll, för utan dem så hade vi inte kunnat åka limousin fram och tillbaka hela veckan här, och det hade jag aldrig stått ut med det, kan jag säga, om jag inte hade fått göra det. Ikväll så är det här Klippans båtmansstation som är med och sponsrar oss och gör kvällen möjlig, och det är, här ser vi ju, ni känner säkert igen de här orangea båtarna som åker omkring här inne i hamnen där. Klippans båtmansstation. Och de åker runt här och hjälper fartyg att förtöja och håller ordning och reda i hamnen, kan man säga. De är över 100 år gamla anor, alltså 100 år tillbaka. De är med och hjälper oss här ikväll, utan de hade inte kvällen varit möjlig. Helene, ja? Du är ju alltså en av världens bästa golfspelare i alla kategorier i hela världshistorien överhuvudtaget. Skönt att du har det, ja, rätt i alla fall. Ja, framförallt så är du från Göteborg. Ja, det är ju det som jag är mest stolt över. Ja. Du, förra gången du var gäst så rabblade jag igenom hela din meritlista, den imponerande meritlistan, och hade fel på hälften. Och du blev så förbannad så att jag säger ingenting idag. Nej. Så har jag ingenting sagt. Nej. Fegis. Ja, men jag det svider fortfarande sen sist, kan jag säga. Vi skulle bara kunna göra så att vi tittar på ett klipp här från en av dina kanske viktigaste vinster. Där, ja. Så är det Evian Masters detta 2003? Eller känner du igen det? Ja, visst. Ja. Nu ska vi kunna göra så bara att vi tar en stilstudie på detta. Slow motion här. Det är ju graciös swing där. Alltså. Det är ju, det märker man. Försök att träffa bollen själv med den svängen. Ja, just det. Va? Jag tycker jag åstadkommer någonting ganska bra här. Ja, just det. Att överhuvudtaget träffa bollen med den swingen där. Och den gick upp i luften. Alltså jag tycker... Ja, jag vet inte riktigt om bilderna visar det där. Men det, ja, säger men du som den lyfter. Den, var väl den lyfter, ja. Kent, över till dig. Är du beredd? Ja. När den kanadensiska tv-kanalen TSN rankade de skickligaste spelarna i världshistorien så hamnade du på sjätte plats. Och när världshistoriens, alltså han på toppen då, den skickligaste spelaren Wayne Gretzky skulle ranka de skickligaste spelarna som han hade spelat med, så la han dig på första plats. Han kan hockey, den gubben. Så, och nu skjuter vi in en applåd för din meritlista där då, när det har svalnat lite grann känslan där. Så. Kent, förstår du själv hur bra du var? Ja, men han var nog snäll bara, tror jag. Han tog i. Ja, han tog i lite för mycket där. Ja. Nej, men du har ju upplevt, du har ju nått väldigt många framgångar, men vi har ju grävt lite grann här då, och en av dina allra största framgångar, alltså alla kategorier här, måste ju ändå vara den här mustaschen. Ja, man undrar. Alltså, imponerande skulle jag säga. Helene, har du sett den här? Ja. Nej, jag har inte sett den i verkligheten. Nej, just det. Han är ju lite äldre än mig. Ja. Skulle du vilja se den? Nej, verkligen inte. Nej. Men det är ju så med idrottsstjärnor. Det är ingen som vågar säga till dem att de ser... Skojar du? Tycker du att du var snygg? Great. Jag vill se den igen. Vi ser mustaschen igen här bara. Är det naturliga? Då jag kom till Calgary. Då åkte vi till Göteborg. Nej, inte till Göteborg. Till New York, samma sak. Jag hade cowboyhatt och så stor sån Clint Eastwood rock på mig. Och den mustaschen. Och den mustaschen. Ja, vad ballt. Var det så du fick smeknamnet Mr. Magic? Ja, jag tror det. Ja, det var det. Ja. Men skämt åsido så har ni ju båda två då fantastiska framgångar, båda två. Men vi hittar faktiskt en titel, Kent, som du inte har tagit hem. Vi kan titta på den här. Det är ju Sten och Stanley Cup. Den skulle jag vilja ha. Ja, kan du gräma dig lite grann över att du inte tog hem den? Det måste jag säga. Ja. Men det har du ju nästan gjort, för det är ju den musiken du spelar hela tiden. Så det är kanske det att han vill ha den kappen. Ja, det ligger begravet den här, ja, där. Jag undrar, det ligger då. Kan han gå annars hemma och sura över att han inte vann Sten och Stanley-kappen? Ja,
ibland, men då åker ju de någon musik på därifrån och så känner han sig kanske lite närmare just den tiden. Ja, du fyller det gapet där på något vis. Ja, just det. Sten och Stanley fyller ju många gap i oss alla år. Som vi har. Min far sa ju till mig i unga år att man kan inte ha roligt jämt, så nu ska jag lära dig spela golf. Och Helen, du valde golf då i unga år. Varför väljer man inte en sport där man kan förstå reglerna? Ja, hur tänkte du nu? Ja, det är helt omöjligt. Regler finns det ju. Och de kan man ju följa. De finns ju. De är omöjliga att förstå. Ja, nej, det är de absolut inte. Men om man är från Gråbo... Bara för du är så bra. Det är mycket man inte förstår om man är från Gråbo. Nej, just det. Ja, just det. Att, spela bollen som ligger, behöver man inte bekymra någonting. Vad sa du? Spela bollen som den ligger, behöver man inte bekymra sig om någonting. Nej, i motsats då, om man flyttar på den. Men det är att han har aldrig hittat sin boll. Nej. Jag har slutat spela golf för länge sedan. Kanske. Inga bollar kvar. Nej, inga klubbor heller. Nej, inte det. Nej. Helene, du har sagt att du slår Kent 101 gånger av 100 på golfbanan. Det är ganska bra gjort. Det är så? Ja. 99 var det. Ja. Det är bara två ifrån det. Ja. Men, och Kent, är det så också att när Helene inte vinner... Ja, värsta dagen på året. Då blir det inte roligt för dig. Nej. Värsta dagen på året. Nej, just det. Du vinner 100 gånger av 99 och du vinner en gång. Och då blir du sur. Ja. Kan du förstå att jävla värdelöst. Kan du förstå att Kent blir ledsen då? 199 gånger jag är sur. Ja, just det. Ja, är du alltså du nej, blir det? Nej. Du är aldrig sur, Kent. Men det är ju så, jag har hittat ett citat från dig här, Kent, på just det här området. Det lyder så här: Helene skulle bli så sur och grinig om jag skulle vinna. Då är kvällen förstörd och det vill man ju inte. Jag älskar henne verkligen. Ja, det var bra. Ja, det börjar ju bra här. Du tar i liksom och blir så sur, det blir grinig. Och sen så är det som att du kommer på dig själv och det du står och säger. Du försöker parera upp det liksom och rädda kvällen på något vis. Ja, men det är ju fint. Det är fint, men det är genomskinligt. Kent... När vi skulle göra research inför det här programmet, för vi gör faktiskt det, så googlade jag Mr. Magic och då fick jag upp den här bilden. Och då tänkte jag att det måste ju vara fel. Nej, det finns vissa likheter som inte syns på bilden. Nej, just det. Ja, det får vi klippa bort, Kent. Men då börjar jag läsa texten under bilden här. Och då börjar jag fundera lite grann. Blev lite tveksam. Den löd så här: Mr. Magic är en stilig kille med en fantastisk utstrålning och tre bra gångarter. En tuff men känslig herre som älskar ompyssling såväl som avel. Inriden 2016. Men skadade sig i släpet 2019. Som resulterade i en lång konvalescens, är friskförklarad men ligger såklart efter utbildningsmässigt. Helene, är detta Kent? Ja. Alltså i det som du beskriver är det ju så. Ja, nej, det var bara det jag ville veta. Där. Ja. Så har vi fått in faktiskt en fråga här från publiken igen till gästerna. Det ska vi se här. Det är Nisse Gidhed på Ringön som skriver så här: vilken är den bästa hockeyspelaren du stött på under din karriär, Helene? Får du fundera där? Ja, jag måste fundera. Det beror på i vad. Det är hockey vi pratar. Ja, just det. Ja. Annars har jag inte så mycket erfarenhet av några andra hockeyspelare. Så att jag får väl för fridens skull. För fridens skull? Ja. Nej, du har ju träffat Bobby Orr. Du svarar Bobby Orr där. Mm. Kent, har du någon golfspelare du vill lyfta fram lite extra här ikväll? Nej. Kvinnliga eller manliga? Ja, det får du välja fritt. Du har ju faktiskt en bromance med Tiger Woods. Ja. Tiger Woods. Känner du Tiger Woods? Ja. Det här. Det är ju Mr. Magic. Det är hans Mr. liv Magic. Nästan slutade att... Vad hade någon mening när Tiger var skadad? Så illa var det. Vad sa du nu? Det fanns en mening med det? Nej, hans liv nästan hade ingen mening längre när Tiger Woods var skadad och inte spelade. Nej. Och då klev Mr. Magic in... Eller? Nej. Vi går vidare. Nu så, när vi får in frågor så brukar vi vända lite grann på det och frågar er om ni har en fråga till publiken också. Så det är bara fritt fram. Det brukar inte vara någon som har någon fråga. Ska vi göra så att vi kikar lite grann hur det går för Pippi
Du befinner dig ute bland, ja, ska vi kalla det, publikhavet. Ja, så här mycket folk har du aldrig varit här tidigare. Så nej, att, nej, just det. Riktigt härligt. Så att vi kollar med en kille här, hur känns det att komma hit idag? Ja. Det känns bra, ja. Du hade inget annat vettigt för dig idag. Nej. Utan det fick bli det, detta. Ja. Så har vi lite tjejer här bak också. Nej, tjej, hej, välkommen. Ångrar du dig att du kom hit idag? Inte ett upp. Nej, vi får kanske få gå längre in i lokalen. Är det någon som ångrar att ni kom hit idag? Ja! Ja, fyra stycken där, så att det var ju riktigt bra. Hur många är det som inte ville vara här ikväll? Ja! Ja, ja. Ja, Lester, det känns som att vi lämnar över till dig nu, eller? Ja, jättebra undersökning, du. Ja, den har du känns som att du har jobbat på den bra tag. Vi ska säga det, vi vill gärna mjölka våra tittare också på pengar. Därför har vi en massa krimskrams till försäljning i Lestershoppen. Och ska vi se vad vi har för någonting idag. Här har vi den här bodyn, ja. Born in hell där. Den finns även i barnstorlek, ska vi säga. Jag bara går in och shoppa den. Ska vi se, har vi något mer i Lestershoppen här? Den här Ravelli-tishan, ja. Där har vi ett erbjudande också på den. Köp just nu, alltså köp en, få 42 på köpet som ni ser i bilder. Det är bara att gå in och beställa, Helene. Härligt, ja. Så, lägg min beställning sen. Ja, det finns ju flera storlekar där, den bodyn där också. Bara gå in och klicka i massa grejer så får ni in rätt. Internet är detta alltså. Hur känns det, Crazy? Jag tycker det känns rätt gött ändå. Ja, för du har ju väldigt sköna gäster ikväll, tycker jag. Ja, det är ju det som är positivt med kvällen. Det är det som räddar dig. Ja, det är, ja. Och så du också lite grann där. Du, det, jag förstår som att du har en knapp där på dina manicker bakom dig. Så om du trycker in den så får du en effekt på din röst. Är det när du sjunger och så? Ja, då ska den in och sen så ska den ut när jag inte sjunger. Så först ska jag den in. På hela tiden och trycker här. Och så. In och ut? Ja. Ja. Kan vi trycka, kan du trycka in den en gång eller är den ute nu? Tja, nu är det liksom lite glitter på det då. Glitter? Och nu är det borta. Ja, jag hör ingen skillnad. Nej, men du är från Gråbo. Ja, det är ju i tjej då. Det är mer och mer uppenbart faktiskt. Ja. Hör ni någon skillnad där? Jag ska inte hoppa på någon för man är från Gråbo. Det är ju, det är att sparka på någon som ligger ner. Alltså. Vi ska bara nämna det här också att vi faktiskt inte är ett politiskt obundet program. Visst är det så, Crazy? Nej, stämmer. Nej. Och det kan ju bli lite känsligt detta, men vi är alltså opolitligt politiskt bundna till det politiska partiet Katastrofpartiet. Om ni känner till det, med den fantastiska sloganen släng din röst i sjön, rösta på Katastrofpartiet. Vi har en valaffisch här, nej till Borås, jobbar ju de mycket med. Den har de ju fiskat många röster med genom åren. Inte i Borås då kanske, men mycket i övrigt. De kör, ska vi se, har vi någon mer där? IQ-test alla stockholmare, ja. Den går de in hårt med, har du sett kanske, Kent. Vad säger du om den, Helene? Jag har gått igenom det. Skulle du kunna tänka dig på att rösta på Katastrofpartiet, Helene? Och Kent. Vad är det för skillnad med det och de andra partierna vi har nu? Nej, det är ett sammelsurium kan man säga. Det är alla, det, är alla tillsammans. Ja. Så vi, vi plockar det värsta från alla så bakar ihop det. Ja, det är några riktiga tuffingar. Nu ska vi se, nu blir det något inslag här, vad som helst. Bara lägg in någonting så vi kommer härifrån lite grann för att andas ut. Ni har i de här mörka tiderna faktiskt hittat en ny målgrupp får man säga bland golfklubbar och golfare. Ja. Hur kom det sig? Det var förra sommaren faktiskt. Vi tänkte det själv. Några av oss golfar och det är ju trevligt att ta en öl men man kanske inte vill bli brusad. Så att vi har gjorde en del folköl förra året till ett par olika golfklubbar. I år har vi till och med tagit steget ut och gjort starköl. Men det är bra samarbete. Man kan vara utomhus. Det är lättare att hålla avstånd och så vidare. Så att då kändes det passande att göra lämpliga öl. Ja. Vi har träffat ett gäng golfare här som verkligen uppskattar era produkter. Aha. Och det är så att de har skickat en liten hälsning. Ja, trevligt. Ett klipp här, vi kan titta på det. Se vad det är. Öl och golf i kombination. Ja, men du ser vad fint han landar där ändå. Ja, då. Mjukt. Ja, då. Och där gick det värre kanske. Ja, ja men det är bra. Ja. Skönt, känner jag. Stora Lund, golfklubb i Gråbo. Ja. Pippistrello här för Leicester. Jag står detta nu på Oscarsleden här och blickar ut över köerna. Och kan ni tänka er, min fru står hemma just nu och kokar mina kallingar. För jag käkade ätter häromdagen. Ni kan ju tänka er den köbildningen va? Över till studion och Leicester. Ja. Ska vi göra så att vi slänger in en fråga till i Gråbokrysset? Har du en jingle färdig där? Vad hade du? I en håla.
kan de kan den nu. Andra gången kan du korta ner lite grann. Så. Ja, fick du lite sympatiapplåder där också. Ja. Här kommer då fråga nummer två i gråbokrysset. Var med nu Kent och Helene också med era talonger där som ni fyllde i första svaret på. Här är jag. Där är du. Ja. I ishockey återfinns uttrycket crosschecking. Men vad betyder crosschecking? A. Man jämför varandras klubbor. B. Man kissar i kors. Eller C. Man höjer ribban. Då fyller ni bara och skickar in rätt svar vart som helst där. Och så är det alltså en feldimensionerad oruppdocka i asbest som står på spel där. Vi kan inte visa den i bild där då. Ni Kent nu, och Helene, ni var ju alltså då ifrån varandra några år emellan det att ni var gifta och skilda. Inte mentalt. Inte mentalt? Nej, just det. Ni var aldrig ifrån varandra riktigt där. Det är vackert sagt, Kent. Men det var ändå en tid som ni var ifrån varandra fysiskt. Yes. Ja, vad hittar ni på då? Ja, det är lite känsligt så kanske. Men vi tänkte, det är ju roligt ändå på något vis att få reda på vad den andra pysslar med under den här perioden. För det kanske ni inte har pratat om riktigt fullt ut så här. Och vad roligt då att vi har hittat det som ni gjorde. Sånt vill man ju alltid veta, va? Ja, för nu kan eller, jag säga, eller inte. Nej, precis. Nej. Men nu kan jag säga att nu har vi grävt väldigt djupt på Wikipedia den här gången. Så nu ska vi se. Så vi har skramlat ihop lite bilder helt enkelt då från den här tiden när ni var ifrån varandra. Och vi tar en i taget. Så vi börjar med dig, Helene. Se vad du hade för dig. Det kan vara roligt för dig Kent att se detta. Var inte nervös nu. Nej, inte du. Eller jo, lite nervös kanske du ska vara här. Ja. Mm. Vi tittar på en bild här. Helene, ska du beskriva vad händer? Ja, jag tänkte jag skulle bara ha lite roligt. Ja, just det. Dra iväg någonstans. Jag vet inte vad. Nästa bild står jag där och tar emot. Ja, vad vackert. Ja. Spännande. Vi tar en bild till här, Helene. En singel. Mrs. Magic där. Ja, men swinger. Ja, det är fint. Den får vi lyssna på. Får de inte riktigt, alltså. Kan du den, Crazy? Nej, den kan jag tyvärr inte. Sånt där kan man inte improvisera fram, eller? Nej, inte hur som helst. Nej, vi skiter i det. Mm. Men tack. Jag får öva på den. Ja, nästa just det. Då är det för sent, men... Den också. Så, ja, Kent. Ja. Ska vi kolla lite grann på vad du hittar på? Roligt för dig, Helene, och kolla. Vi har en bild här. Där, är du med i en revy? Kommer du ihåg detta? Det är alltså Kent Nilsson, namnet som är inringat där. Jag kommer inte riktigt ihåg det. Det ringer inga klockor. Var det där mitt läppstift tog vägen? Det är precis min färg. Ja, Kent med Svea tävlar i revy. Här får man reda på saker som man har undrat väldigt länge. Jo, men det var ju vilken är jag där? Det var ju själva syftet med det här inslaget också. Vänster, okej. Okay. Är det du till vänster där, okay. Kent, måste det vara. För pilen pekar på dig. Du har ju faktiskt mycket mer hår än vad han har. Jag är lite god där, tycker jag. Ja. Jag har en annan grej jag kan hänga min hatt på. Ni kan få med de här bilderna hem sen, så kan ni sitta och diskutera detta ikväll. Vi tar en bild till. Vad hittar du på, Kent? Du släppte också en singel där, ja. Mr. Magic, it must be crazy. Ja, vad roligt, eller hur? Kommer jag ihåg. Ja. Kan ni diskutera vidare hemma sen om det här, vad ni pysslar med i er lilla paus där. Vi tänkte avsluta lite grann den här intervjun med ett test som vi har valt att kalla äktenskapstest för golfare och hockeyspelare som träffas, gifter sig, skiljer sig och träffas igen. Du vet att det gör ont. Vad fint. Den har du valt med omsorg, den låten. Absolut inte. Ja, äktenskapstestet. Ja, det är kärlek det. Ja, det gör ont om ni... Ja. Vilken tur att vi hade det här testet förresten just nu när ni var här den här veckan. Då kommer första frågan här. Är ni beredda? Men då ska du... Här gör vi ju på riktigt det här testet, för ni tävlar ju nämligen emot varandra. Vi ska ha varsin sån här, så får ni inte titta på vad den andra svarar då. Så ska ni svara likadant, för annars blir det surt när ni kommer hem sen. Ja. Ni är beredda? Yes. Jag kommer första frågan här då. Helene fyller år och ni ska fira födelsedagen på tu man hand. Vad hittar ni på? A. Spelar hockey hela dagen. B. Kollar hockey hela dagen. Eller C. Något med hockey. Vad sa du C? Något med hockey. Känns som att du ligger risigt till redan på förhand där, Kent. Det är bara en hobbytolkning där kanske. Vi får se, vad har ni svarat här? Kollar hockey och... Då kollar du på henne innan du svarar. Nej. Något med hockey. Va? Något med hockey? Du svarar ändå något annat. Ja, okej. Okay. Ja, men det blir ju 0 poäng till dig då, Kent. Och en poäng till Helena, så det är hon som fyller år. Jag skriver en poäng till mig. Ja.
kommer fråga nummer två här då. I äktenskapstest för golfare och hockeyspelare som blivit ihop, gift sig, skilt sig och blivit ihop igen. Fråga nummer två. Det är fortfarande Helens födelsedag och hon är fortfarande besviken över helgens val av aktivitet. Men nu är det dags för presentöppning. Vad önskar sig Helen? Då ska du få några alternativ här. A. Körkortskurs för ismaskin. B. Minigolfweekend i Gråbo. Eller C. En mustaschodling. Ja, det är luriga frågor. Det är det ju i de här testen, Crazy. Det är det ju varje vecka. Så ni ska inte känna att det är extra lurigt den här veckan. Det är svårt. Det ska vara svårt. Ja, då ska vi se. Det är bra, Kent. Nu tittar du på Helen efter du har... Nej, jag skriver. Ja. Körkort, ismaskinen. Körkort, ismaskinen, Gråbo. Ja, det blev 1-1 där då. Du hade poängställningen där. Gråbo. Vad som helst i Gråbo. Mini, ja. Minigolfweekend. Ja, bra. 1-1. 2-1 till Helen. Eller hade du ställningen där borta? Du håller koll på det. Då kommer sista frågan här i äktenskapstest då för golfare och hockeyspelare som blivit ihop, gift sig, skilt sig och blivit ihop igen. Ni har en myskväll, bara ni i villan. Vad hittar ni på? A. Latsar med Kentas puckar. Jag vill inte säga B eller C. Har du svarat, Helen? Ja, jag antar att jag har gjort det. Ja, ja. B. Svinga lite med grannarna. Eller C. Kötta på med driven i sängkammaren. Ja. Ja, det är lite svårt. In, va? Det är ju inte jag som skriver de här frågorna, kan jag säga. Du gillar den här tävlingen? Ja, men det var flera rätt. Ja. Har du gjort det här testet förut? Nej. Så vi ser, Helen. Ja, det blir ju leka med Kentas puckar. Kentas puckar och... Leka med Kentas puckar, ja. Bra! Ja, bra. Det gjorde han bra. Ja. Glenn Hussein och Camilla Hussein fick väl klart underkänt förra veckan. Ja. Ja. Så att det var ju jättebra. Det blir poäng på detta då. Och stora vinsterpriser. Vi känner ju varandra rätt bra ändå. Ja, ja, godkänt här då. Bra jobbat. Då ska vi se, Crazy. Vi har ju fått in lite respons från förra veckans premiär. Nej då. Ja, såg du förra veckan? Ja, det gjorde jag. Amen. Du var ju här. Ja, det var jag visserligen. Ja, men jag tittade på internet sen. Ja, internet. Ja. Nej, men, för det är ju där det går. Det. Ja, det går ju på internet. Jaha, precis. Det kan även ni se sen på Facebook där. Vi har fått in då respons från förra veckans program och av någon då som av outgrundlig anledning tittar på programmet. Och vi har fått in ett brev här då från Barbro Bitt i Johanneberg. Och hon skriver så här, fått in ett brev. Hej, tack för ett oroligt program. Jag såg premiären förra veckan och tyckte det var trevligt med Camilla Hussein Lendot som gäst. Men vem var den andra? Och då har vi tagit fram en bild här. Vem kan detta vara? Ja, jag känner inte igen honom. Nej. Jag har grunnat på detta också. Tänk om det var Björn Ranelid kanske. Där. Han är ju lite... Nej, det var det inte. Kort hår. Kort hår, ja. Ja, lite, han har hästsvans där. Ja. Ja, vi kan skicka gärna in förslag på vem det kan vara. Gästen då, den nummer två förra veckan där. Soldoktorn kanske? Ja, det skulle det kunna vara. Soldoktorn, ja. Vi får se. Nu ska vi göra så här att vi ska titta lite grann på nyheterna som varit här i veckan. Och när vi tittar på nyheterna så kikar vi givetvis på Gråboposten och ser vad som har hänt där. Vi kan titta på en löpsedel här från i veckan. Gråbo läggs ner, ja, så ser vi där nere alla är nöjda. Så att det verkar inte vara någon värre uppståndelse kring det. Det är avgjort och klart. Så vi ser. Vi tar någon annan nyhet här. Lillgammal utslängd ur PROs ungdomsförbund. Det är konstigt. Han måste ha gjort något riktigt allvarligt där, för annars tycker man ju att han hör hemma i det förbundet. Ja, lite taskigt. Ja, lite taskigt. Ja. Vi har all anledning att återvända till Gråboposten nästa vecka för fler nyheter. Nu är det spännande, för nu har det blivit premiär här för Pippis egna lilla inslag som vi kallar Pippis Pippi. Har vi dig här någonstans, Pippi? Ja, vad roligt. Vad går nu det här inslaget ut på, Pippi? Det är att jag åker omkring i vårt land och studerar fåglar. Och nu var ni i Varberg senast här och tittade på fåglar.
Ja, just det. Du väljer alltså ut en ny fågel varje vecka här. Så är det så att du tycker särskilt mycket om fåglar och det är därför du har det här inslaget? Jag älskar för fåglar. Jag har köpt såna här kikare och tubkikare och även lagt ut såna här webbkameror så att jag kan se när de kommer, såna här rörelsefilmer och likadant. Jag har ett sånt litet stående ute på Hörne faktiskt. Ja, fascinerande. Det här är ju ingenting du har nämnt någonting om tidigare. Nej. Men, så, vilken är då veckans fågel, Pippis Pippi här? Veckans Pippis Pippi är dårfink. Dårfink, har vi en bild på den? Där har vi dårfinken, ja. Jättefin det. Har ni sett många dårfinkar, Kent Helén? Ja, jag lever ju med en, men den kanske inte riktigt räknas. Fick du den? Eller har du sett? Ja, jag har sett dem. De finns ju i Göteborgstrafiken dagligdags faktiskt. Ja. Ja, ja. Jag tänkte på det, Pippi, det är ju din lite grann premiärkväll här ikväll, så vi hade ju vårt kaos förra veckan. Känns det likadant för dig? Ja, faktiskt. Jag undrar varför jag är här överhuvudtaget. Du ser väldigt stressad ut. Ja. Vad sa du? Undrar du varför du är här? Ja. Ja, jag har ju inte det svaret. Det får kan vi ta efteråt här, diskutera fram lite grann när vi gör nästa vecka då med din medverkan. Ja, tack så länge, tack. Pippi. Ja. Ja, applåd, ja. Pippis Pippi. Dårfink alltså, Pippi tillbaks då, förmodar vi, med en ny Pippi nästa vecka i Pippis Pippi då. Veckans Pippis Pippi. Nästa veckas Pippis Pippi. Mm. Ja, ska vi göra så? Vi diskuterade innan här Crazy lite grann att det hade varit trevligt om gästerna kanske fick önska en låt från Crazy. Ska vi göra så? Ja, visst, absolut. Ja, roligt. Ni får diskutera er samman lite grann lite snabbt då, eller väldigt snabbt för att programmet är snart slut. Så att det är någon som har något förslag på en önskelåt så... Det var ju, vi vet ju redan, vet. Du har ju inte riktigt lyssnat på någon Stanley idag, så att det kanske, har du någon Stanley kupp? Stanley, ja just det, ja, de är ju bra. Det är dåligt med det alltså. Det är dåligt med Stanley, ja. Ja, någon annan? Arvingarna, ja. Men det blir ju en sen som en liten avslutning, ska man kunna säga. Så det kommer faktiskt en... Du kan inte Arvingarna. Nej, inte riktigt. Kan vi fråga dig vad du kan istället? Nej, men jag skulle kunna köra Leva livet med Lill-Babs. Ja, kan du hela den? Det är trevligt. Ja, jag kan köra en liten bit i alla fall. Ja, kör det du kan då. Så ja, går det bra att leva livet? Ja. Leva livet, ja. Då kommer Crazy. Leva livet, nu ska jag leva livet. Ja, leva livet. Ja, leva livet. De ska få se vem de roat sig med. Allt var så festligt med Janne och mig. Vi kila stadigt förut. Tills Janne mötte Yvonne. Då tog det roliga slut. Kom igen då! Leva livet, nu ska jag leva livet. Ja, leva livet. Ja, leva livet. De ska få se vem de roat sig med. Ja. Så det vet du. Ja. Men det var ju där hörde man ju vad du spelade i alla fall. Tycker jag var inte helt nej. Där var du inte. Känner du allt igen? Ja, det får jag säga. Hur du sjöng med och allting Jättebra. Så nu ska vi skjuta över här till någon form av samhällsinformation. Ska vi se vad det blir för inslag här. Det är ju alltid lika spännande. Läste ert här och jag befinner mig i detta nu i Stockholm. Goa gubbar från Göteborg vi är vana vid. Men faktum är att även stockholmare kan vara goa. I huvudet. Du Kasper, jag bor i Gråbo, du bor i Floda, det är nästan lika illa. Ja, det är nästan för långt bort ifrån Göteborg. Har du tänkt på det förresten att Floda blir Adolf baklänges? Nej, det har jag faktiskt inte tänkt. Nej, tänk men, lite nu blev det en helt annan syn på Floda. Ja, det blir ju verkligen. Ja, Helén och Kent, vi börjar närma oss slutet på den här kvällen här. Det ska bli skönt att komma hem. Ja. Men som plåster på såren här så ska ni få en liten present här som Pippi kommer in med. Och eftersom ni bor och lever tillsammans så drar vi in lite på budgeten där så att ni får dela på den. Hoppas det är okej. Tack så mycket. Snäll.
Ja, tiden rusar iväg och det har blivit dags då att dra åt snaran här ikväll. Först ska vi bara kora vinnaren i Gråbokrysset. Rätt svar här var givetvis då Lillhagens mentalsjukhus och Kissa i kors. Det var det ingen som kunde ikväll. Så att vi budar bort den här asbestdockan då till lägsbjudande. Så att det är bara in på kommentarsfälten där på Facebook och sätta igång. Vi tittar lite grann på vad som händer nästa vecka här. Sten kommer inte. Sten leder som... En av dem ville inte komma där. Vi strök dem, så vi bjöd in då istället Janne Josefsson och sportkommentatorn Christian Olsson. De kommer hit båda två i alla fall. Och så blir det en massa annat krimskrams där då. Ni är välkomna tillbaks då. Vi tackar Helen och Kent så mycket för att ni kom hit ikväll och ställde upp på de här galenskaparna. Och tack publiken för att ni höll er vakna så här långt, eller i alla fall några av er. Det är jätteroligt här. Tack ni där hemma som är ni kvar? Är det någon kvar där så är det ju tack till er också givetvis. Tack också till Klippans båtstation som sponsrade oss och gjorde den här kvällen möjlig för oss. Stort tack där. Så ska vi dra vinnaren av Leicester-paketet som alltså delar streamen här ikväll så att andra blir kunna irriteras över det vi har pysslat med här ikväll och irritera folk på internet. Och då är kvällens delare här Stefan Per. Du vinner alltså Leicester-paketet med två muggar som du kan förvara din DDT i och en kväll här nere på Portepelle nästa vecka, nästa tisdag när Janne Josefsson och det orala oraklet Christian Olsson gästar oss. Stort grattis Stefan Persson och glöm nu inte att köpa Leicester-lotten där hemma. Hela överskottet går till sällskapssjuka ensamvargar i Eremitsällskapet Långedrag Swingers i Partille. Finns att köpa i alla osorterade second hand butiker. Ja, det var det hela. Vad säger du om den här andra kvällen, andra plattan? Nej, men det var kul. Vad trevligt som fasen och det var kul att få hit Kent och Helen också. Underbart. Ja, det var det som var roligt tycker jag. Ja det var. Ja, himla roligt. Kul att ni ställde upp. Är överens om någonting. Ja, var det sista gången du var med, Helen? Ja, det var det, absolut. Ja, jag ska försöka. Ja, just det. Men Kent, du kommer tillbaka. Jag kommer igen. Vi avslutar givetvis med en hejdundrande trudelutt här som ni kanske känner igen musiken på. Texten kan vara ordningen justerad från originalet. Vi ses nästa vecka, nästa tisdag igen. Då kommer alltså Janne Josefsson och Christian Olsson hit. Och så blir det Gråbokrysset och Pipistrello och Crazy och Helen och Kent igen. Nej, det kanske inte blir, men vi hittar på något annat istället för er där då. Nu är det slut. Godnatt, Gråbo. Är du dum i huvudet? Är du från vettet, människa? Rudis bombad bänkt och ikublig. Är du ding i roten? Puckad, pattad, pundig, hårdig bil. Ser en hamster i död, bara skum. Sorry, men man undrar ju. Så jag ber dig, svara mig nu. Imbecil. Ser en hamster död, bara skum i